Där har vi en massa olika föremål. Ja. Och det här kan man kalla för tekniska föremål. En del är väldigt enkla, en del är väldigt komplicerade. Det ni ska få göra nu, det är att ni ska få undersöka de här sakerna. Titta på dem, känna på dem, försöka lista ut vad de används till. Sen ska ni välja ut några som ni tycker verkar intressantare än de andra. Och jobba ihop gärna två och två. Eller tre och tre. Och så ska ni ta en sån här lapp. Och så ska ni försöka skriva ner lite saker om de här föremålen. Jo, det beror lite på vad du använder. Nu kan inte jag den här, för det är så bra. Men så främst är det att ni tittar på de här minuterna, eller föremålen några minuter. Ta en sån här lapp, börja skriva. Och så säger jag att det är Ja, men kan ni backa lite grann från bordet då? Så ska vi ta början någonstans. Om ni ställer er nu då. Har ni tagit fram det föremålet som ni helst vill berätta om? Ja. Ja, ni får börja. Och då får ni hålla upp och visa det föremålet ni har valt. Och så får ni berätta om detta, vad det är för någonting. Och svara på de här frågorna. Det är ett pappankar. Ja. Och användningsområde. Man häller peppar på maten med den. Och inom vilket område har föremålet hemma? Hushåll. Material, glas och metall. Vilken tidsperiod kommer föremålet från? Det vet inte vi, men 1800-talet kanske. 1800-talet? Ja, det säger ni, det vet ni inte. 1800-talet. Vad tror ni andra? Kan en sån här grej? Fanns det sådana på 1800-talet tror ni? Ja. Fanns det ännu tidigare? Vi går vidare till nästa. Vad har ni valt för spännande? En diskborste. Det var en konstig. Håll upp den så alla ser. Det var en konstig diskborste. Kommer diskborsten att finnas kvar om 25 år tror du? Nej, vi tror inte det, för då är det nog diskmaskinen som gäller. Då är det diskmaskinen som gäller, ja. Det får vi se, det blir spännande. Och det är väldigt skönt tycker jag. Vem är det som har hittat på det, en man eller en kvinna? Jag tror en kvinna. En kvinna? Själva den här. Ja, den modellen så. Ja. Vem ska använda den då? Båda. Ska jag diska också alltså? Ja. Nej. Ja, då har vi tittat på en massa saker där. Men finns det några saker som ni inte har en aning om vad det är för någonting eller vad man använder det till? Så kan vi ta titta lite grann, ska vi se. Den här. Ja, vi tror det är en brandsläckare. Du tror det är en brandsläckare? Jag tror att det är en gasgrej som man har när man går ut från fallskärmen. Ja, för det är ju en massa hål i den. Den är ju hål överallt i den här. Så det är svårt att ha någonting i den direkt så, ja. Det ser det nästan ut som faktiskt, det stämmer. Så använder man så eldar man i dem. Lite grann åt rätt håll är det faktiskt.